Tjena legender, idag är jag ute med Kasper och vi är på väg till United Screens. Och ja, ni vet ju antagligen redan varför jag är på väg till United Screens. Det är så här, vi har haft en tjuv i huset och jag ska hämta en GoPro. Det funkar inte längre, vi kan inte ha någon i huset som snorar grejer, utan jag måste veta vem den här personen är. Så att vi kan ta ett snack med den här personen eller göra någonting. Jag tycker att vi tar ett beslut tillsammans här, om vi får den här tjuven, vad vi ska göra med informationen vi har fått och så vidare. Så jag går till United, fixar en kamera och snackar lite med dem och ser ifall de har några idéer på vad man kan hitta på eller vad vi kan göra. Hur är läget? Jag sitter i en massa avtal, jag fattar inte hur jag zoomar in. Okej, okay, Martin, jag har ju en tjuv i mitt trapphus som jag tänkt filma. Mm. Ifall jag får tag på den här tjuven på film, vad tycker du jag ska göra då? Man kan lägga upp nätet så att alla får shama. Man kan lämna det till närpolisen som är öppet en kvart i veckan, i bästa fall. Eller göra som de flesta svenskar bara, nej, jag köper nytt av det som det skäls. Okej, så det har vi Martins tips. Nej, men jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med i en YouTube-video. Jag vet inte vad jag är. Jag visste att ni gjorde en video, förlåt. I alla fall, så den här tjuven, jag ska exposa honom på något sätt, eller jag ska filma honom. Jag kommer veta vem det är. Vad ska jag göra med informationen? Vad gör jag sen när jag vet vem det är som stjäl saker för mig? Kommer han inte till polisen då? Hur fick han ta på en matkasse? Därför jag ställer ut honom för dörren. Varför? Det var så här, vi städade ut så här. Vi har kommit hem från Göteborg och så ställde Emma en påse med mat ut på dörren. Och sen när vi käkade tacos så smällde det till och så var påsen borta. Och jag sprang ut, alltså typ 15 sekunder efter, och så bara, det var ingen i hela korridoren. Så att jag fattar inte alltså. Så jag ska baita honom och så ska jag plocka honom. Alltså om du ska gå till polisen, då får du väl visa personen den här videon. Då bara du, gör det här igen. Så kommer jag att gå till polisen, nu tänker jag bara expos. Så du tycker jag ska knacka på hans dörr sen och bara, hej! Här har du videon. Det här är, I know you now, I know where you live. Ta inte med grejer. Hashtag blackmail. Vad har du på hjärtat? Att jag har en tjuv i mitt trapphus. Vad skulle du gjort med tjuven som Jessica Westin? Jag skulle förmodligen inte ställa ut saker som är värda att stjälas. Typ en påse med mat. Varför? Jag hörde om varför du hade ställt ut en påse med mat, men jag accepterar det. Hur ska jag sätta upp kameran? Var ska jag sätta upp kameran? Jag har tänkt att jag ska sätta upp den med en sugpropp i taket och sen dölja den med någonting. Eller för att jag ska bygga in den i någon väska eller någon kartong, jag vet inte. Men jag tänker så här, eftersom han plockar grejer som står utanför vår dörr, så tänk om han plockar med sig kameran, det hade varit sjukt jobbigt. Det hade varit väldigt, oh my god. Det hade varit jättejobbigt. Så att, jag vet inte riktigt vad jag ska göra, så vi får gå hem och ja, testa olika saker och se vad som funkar bäst. Sen kommer jag på en annan grej som jag nog inte kommer kunna göra idag. Men det hade ju varit kul att skrämma honom. Typ som att man har någon så här påse med mjöl eller någonting som sprängs när han börjar rota i någonting. Jag vet inte. För man kan göra det, men det hade varit jävligt kul. Alltså ju mer och mer jag tänker på hur jag ska genomföra det här så får jag massa sjuka idéer. Så jag ska ringa lite kompisar och se vad som är möjligt att göra. Och då undrar jag, vad för sjuka så här utklädnader har ni, eller någonting som man bara kan låna och skrämma skiten ur den här människan? Alltså, vi har ju lite masker och sånt som är tydligt för Tommy Creasy. Om man kör lite sånt. Ja. Men det är väl lättast. Vilken tid jobbar du imorgon? Men då dyker jag förbi imorgon så syns vi, man. Ja, ha det så bra. Hej. Men ju mer och mer jag börjar tänka på det här vi ska filma idag, så tänker jag att idag observerar vi bara. Men kanske att man imorgon till exempel skrämmer honom. Alltså jag börjar tänka så här sjuka grejer. Du vill skrämma honom. Ja! Typ såhär, det är nästan roligare. Ja, att idag bara observerar vi. Ja, men det var jättekul. Alltså den här idén kommer bli bra allihopa. Ni fick inte riktigt veta vad det var. Men Emma och jag är down. Och jag blir typ, det är så här, typ som en... Ja, jag tror ni kommer älska den här idén. Om vi gör den här idén. Om det funkar så kommer det bli skitgrymt. Okej, det ser helt kaosigt bakom mig här. För att
vi har inga rullgardin. Att den har trillat ner. Ja, alltså, vi har fått hänga den över gardinstången och det ser inte klokt ut. Och grejen är att både jag och Conrad är helt, alltså vi har så här tummen mitt i handen när det gäller såna här bygga grejer. Så vi vet inte hur vi ska sätta upp den igen, för det var någon annan så. Jag vet inte alltså, om man kan sätta upp den, om man kan laga den eller om vi måste åka till IKEA och köpa en ny. I alla fall, jag fick just ett mail från min Twitch-manager. Jag har haft jättelite tittare. Efter en timme så kanske jag haft så här 30 tittare, vilket är helt sjukt om man tänker på att jag har 159 000 följare. Så jag bara, men alltså vad är problemet? Det visar sig nu i alla fall att det är inte jag. Det är, för jag har inte ändrat mitt content. Det är inte jag som är problemet. Det har varit en bugg på min kanal. Alltså någonting kopplat till min kanal. Han bekräftade att jag hade rätt. Det var inte på min sida. Men det ska hittats och det ska lösa sig i slutet av helgen. Och det är så skönt. Och nu när jag sitter här och streamar och har just börjat streamen, så har jag nästan 400 tittare här. Men ni ser det. Titta, 400. Så får ni tänka på att jag har liksom suttit och streamat med typ så här 20 tittare eller någonting. Eller så, jag vet inte, alltså i nästan 3 veckor, vilket har sett för jävligt ut. Och känns för jävligt. Så jag är bara så glad att se den siffran där och bara... äntligen. Okej, nu ska vi fixa den här dolda kameran då. Så min idé är att vi ska försöka slänga upp den här på väggen. Fästa den med huset och bort. Men jag tänker så här, fan, det syns fett mycket alltså. Och problemet med en sugpropp är att kanske vi inte får med allting. Så att den måste ju sitta. Sen en annan grej som suger riktigt hårt. Ser ni ljuset här? Alltså det är så dåligt att filma här. Alltså det kommer vara en sån motljus. Det är det här som är så trassligt med dold kamera. Alltså, du måste tänka på varenda vinkel. Var tar han den därifrån? Ljuset. Det är som ett matteproblem som bara måste lösas. Okej, jag tänker att jag ska använda den här. Den här ser så äcklig ut. Jag har använt den till matlagning idag. Snälla, håll den bort. Hon hatar matrester. Men så tänker jag, då klipper man hål här. Och bara ha den ut här eller bara. Snälla, tvätta den innan du. Jo, men det är klart jag ska göra. Men jag tänker, för då ser jag, kommer nog ha kvar det här uppe. För då ser den liksom så här, det här, vem snor en sån här? Nej, ja, jag men, vet inte, han märker ju helt jäkla galen å andra sidan. Han märker ju snor vad som helst, ja. Men så kommer jag på ett problem till, vilket är skitirriterande. Jag ska ju kolla, alltså den här har en funktion. Så att jag kan koppla in mig på wifi med till exempel din iPad. Så jag kan se allting. Så jag måste ju sitta som en jävla övervakningsvakt liksom. Men problemet är att den här kameran kommer antagligen dö då. Men då måste du typ hitta någonting större som den får plats i också. Så att då måste jag ha en sån här. Du måste köpa en mjölkkartong och göra det istället. Ja, kanske. Det var faktiskt en smart... titta, man kan lite. Det är smart. Ja, men... köp en mjölkkartong för jag behöver ändå mjölk. Ja, titta. Bra att jag pratade om älskligen. Så nu ska ni få se. Jag tänker så här. Vad får du säga? Påsen är där, jag ska filma därifrån. För jag tänker att jag får ställa ett mjölkpaket. Det tänker man inte på, eller? Nej, det gör man inte. För det är konstigt att man bara, här. Eller det blir... Men ska man inte få sätta upp det? Men problemet är att jag kan inte få upp batteriladdaren. Är det kameran här? Nej, det är en sensor. Jaha. Men problemet är att jag kan ju inte sätta upp batteriladdaren där. Nej, det blir jättekonstigt. Måla den gul. Jag kan inte göra vad som helst för det här. Okej, så att ni kommer inte få se tjuven i det här klippet. Det är en omöjlighet att det kommer ta för lång tid. Ja, det här har helt enkelt varit förberedelse. Men om ni har några liksom, idéer, skriv en kommentar. Alltså, om ni har något bättre idé än ett mjölkförslag. Eller en mjölkkarton. Vad det nu skulle kunna vara. Eller vad vi inte ska göra. Vad när den här vloggen släpps så kommer inte tjuven antagligen vara fångad än. Så att allting ni skriver kan jag fortfarande läsa medan jag övervakar och ändra eller ta en idé som ni har. Det är lite så här krångligt att få till. Ja, men det är ju kul vad jag när jag säger att tjuven valde oss. Men det är inte alls kul. Men han valde ju fel personer. För jag älskar ju eller så, sånt här. Jag vill bara... Han valde fel person. Ja. Så att, glöm inte att prenumerera allihopa. Tryck här uppe. Jag tycker nästan synd om tjuven. Ja, skriv kommentar. Glöm inte att gilla. Och dela med er det här klippet. Om ni gillar våra klipp så glöm inte att dela med er.
snälla dela-knappen. Precis, så syns vi snart igen allihopa. Hej då. Ha det så bra.